Och jag tycker när det gäller mainstream media så är ju inte, det är inte ledarsidorna som är problemet här, utan det är journalistiken. Och när man låtsas vara, det finns ju någon hedersetiken att man ska vara konsekvensneutral och så vidare, och det existerar ju inte. Och public service som har ett uppdrag att spegla mångfald av allt möjligt, inklusive åsikter, det existerar ju inte heller. Och man kan ju ta några tydliga exempel som är ju så komiska, så att satiren räcker ju inte ens till. Det är ju till exempel när Donald Trump vann. Jag kommer upp där på morgonen och börjar följa sändningarna. Och de sitter och gråter i studion. Ja, men seriöst. Och det var även TV4 och det var SVT. Vad håller de på med, vuxna människor? De grät, ja. Nej, de är inte vuxna människor. Nej, ja, men lite så. Och jag kommer ihåg inlägget jag hade där på Facebook. Det låter bli ett inlägg på Facebook. Att nu måste ju public service eller alldeles Sveriges Television tillsätta en fullständig haverikommission. För så mycket som man hade satsat i valet på att Donald Trump inte skulle vinna, och ändå förlorade de det, och Clinton vann inte och så vidare. Men det är ju pinsamt att låtsas att public service. Sen jag gillar ju, det görs mycket bra i SVT också, så att jag vill liksom inte smutskasta hela det, men just nyhetsjournalistiken, och det är ju fullständigt alltså, undermåligt. Jag måste vad hade vi investerat i Sverige för att få svenska väljare, antar jag då, att rösta i amerikanska val? För det var det du sa. Att vi hade investerat i att Donald Trump skulle förlora. Men vi pratar väl för svenska väljare. Så vitt jag vet, Henrik, har inte vi rätt att rösta? Det kallas i tror jag. Det var just det som var poängen. Det var så fascinerande hur man gått så all in på DN och public service och allt det här. Att smutskasta och ha en sån ensidig vinkling av valrörelsen. Jag skulle vilja att vi hinner med ett par frågor till. Min